Fästa om segern Arne Domnerus. Göran Olsson. 20:an med att spela blåsorkester eller lyssna på blåsorkester. Det är spännvidden på repertoaren är väldigt stor. Det kan ju låta ungefär som en symfoniorkester eller i bästa fall som ett storband. Och nu ska ni få höra hur det låter när det låter som en blåsorkester. Musik som är skrivet för militärorkestern av Ralph Vaughan Williams. En av Storbritanniens mest betydande kompositörer. Född i slutet på 1800-talet och han dog 1958 i augusti. Så han hann precis uppleva VM-finalen mellan Sverige och Brasilien. Folksong Suite som vi ska spela den första satsen nu är en marsch. Och det är helt enkelt typisk brittisk musik. Come Sunday. Thank you.
nästa stycke som musikkåren ska framföra, då ska det komma en solist. Vi ska spela ett stycke av Julius Fučík. Ursäkta mig. Julius Fučík. En komponist ifrån Tjeckien, för i Prag. Han var dessutom fagottist, så att, det knyter vi an till om en liten stund. Han skrev inte många kända stycken, men vi känner ju igen Gladiatorernas intåg, som är cirkusmusiken kan man säga. Florentiner Marv. Det är Fučíks verk då. Det här stycket vi ska spela, det handlar om en gammal, sur, gnällig gubbe. A cranky old man. Kanske lite bakis, nyårsdagen kanske, jag vet inte. Och envis till tusen. Han har bestämt sig för en sak och han håller sig till det. Mot slutet av stycket kanske han finner sig i det som dirigenten tycker. Och solisten har egentligen en historia som tenorsaxofonist i många, många herrans år. Han har anknytning till Ove Halls orkester och Arne Boms orkester. Och nu så spelar han fagott med oss. Och vi ska nu framföra den här stycket som heter Der alte Brumberg. Och här kommer då den gamle och sure och envise gubben. Nej, inte solisten, men stycket. Solisten är Ingmar Jonasson.